är alla datorerna upppackade. Vi ska kika på lite vad är det som ingår egentligen. Ja. Vad ligger i de här tillbehörskartongerna? Precis, och de som har en tillbehörskartong, för det var ju faktiskt inte fallet för alla de här datorerna. Ja, men exakt. Så att vi börjar med den danska representanten Shark Gaming. Vad har vi i kartongen? Inte så mycket baserat på den här otroligt lätta kartongen. Nej, det är nog inte skitmycket. Vi öppnar upp. Då har vi en reklam för Norton. Kraftig. Precis vad man vill ha med sin nya dator. Ja, just det. Du får, hoppas att det inte är förinstallerat på datorn, för då ska någon få... Jo, det står... 3 månaders abonnement. Ja, men gud. Wow. Okej. Okay. Ja, det är förinstallerat på datorn. Norton 360 for gamers. Det är också en hälsning här från... från CEO Daniel Gerhardt. Ja, ja, fint. Welcome to the shark side. Mm, welcome to the shark side. Det blev ett minus direkt där, men Norton förinstallerar på datorn. Ja. Det känns ju riktigt smutsigt faktiskt. Men, man öppnar kartongen och får lite kalla kårar när man bara, ser den gula loggan. Nej. Man får en påse. Mm, stiligt. Vad ligger i påsen då? Vad ligger i påsen? Det ligger SATA-kablar. Mm. Det ligger också... En strömkabel. Ja, men det är bra. Det ligger också ett klistermärke från Kingston. Mm, fint. Och, det var det. Ingenting mer. Nej. Ingen så här first start manual. Nej. Nej. Nej, det var spännande. För att det är ju som sagt expander phone på insidan. Yes. Men vad vi har kunnat se är det ingen liksom klisterlapp eller någonting som... Inte vad vi har sett i alla fall. Som, så säger, inte, som säger att du behöver ta bort den här... insida emballaget innan du startar din dator, för annars kommer du att ha en dålig tid helt enkelt. Ja, men exakt. Och det sitter inte heller någon liksom instruktion på ja, men koppla in displaykabeln i grafikkortet och inte i moderkortet. Nej, precis. För det är en så här klassisk grej annars. För det finns ju en HDMI-port på moderkortet här. Och det är ju lätt om man inte ser, det är ganska lätt att missa att grafikkortet har utgången här nere, för den skyms liksom av den. Så det naturliga då kanske man har en HDMI-baserad skärm är att man jackar in den direkt i moderkortet. Och det blir inte så kul när man har betalat för ett dyrt grafikkort också. Jag kan säga det också, att det är inte bara ett teoretiskt problem. Det händer. Det är någonting jag har sett många gånger. Ja. Väldigt, väldigt många gånger. Alltså det händer ju till och med många i forumet. Det finns en anledning varför många... som svarar på supporttrådar oftast. Den första svaret är, har du kollat att du har kopplat in kabeln till ditt grafikkort och inte till moderkortet? För det är lätt hänt. Yeah. Ja, men exakt. Och det enda som sitter på den i form av liksom instruktionsväg, ja, det är väl den här sticken från chassitillverkaren att... Det är härligt glas. Glas kan spricka, så ta det lugnt. Så det var väl faktiskt lite av en besvikelse, ska jag säga. Ja, jag trodde att det skulle vara mer instruktioner och kanske mer i kartongen framförallt. Mm. Liksom, visst, ja, SATA-kablar, det är ju... Bra. Jag hade gärna velat ha moderkortsmanualen. Ja, men verkligen. Bara en sån grej kan vara ganska trevligt att ha, tycker jag. För det finns en del matnyttig info i den. Liksom. Ja, eller extra skruvar kan ju medfölja. Extra skruvar är också nice. Liksom. Eller något sånt. Nu kanske så. Inte är så mycket sånt som medföljer just det här moderkortet. Men någonting mer än SATA-kablar borde det vara. Man tänker det. Ja, så det var väl lite avslagen upplevelse kan man väl säga. Ja, faktiskt. Vi går vidare till nästa som är Inet. Någonting som jag noterade nu när jag spelade in här är att ja, den här Norton-lappen med Norton 360 for gamers tog för mycket av vårt fokus. Så att vi missade helt enkelt att det sitter en QR-kod inuti kartongen med, som tar dig till en quick start guide för datorn helt enkelt. Så där får väl Shark Gaming lite pluspoäng. Där Shark Gaming inte skickade med någon lapp som varnar om packskummet på insidan så fick vi 2 stycken från Inet. Ja. Det sitter en tejpad på sidan av chassit och en låg tillsammans med övriga tillbehör. Yep. Så att man ska vara ganska duktig om man ska missa de här kan jag säga. Ja, precis. Så det, men det är väl ändå bra. Front and center. Brandfri. Det är väldigt stort tips här. Ja, men det här kanske vi ska läsa. Ja. Även om man inte gillar att läsa manualer så att säga. Ja, men precis. Och Inet var ju de som faktiskt inte skickade med en dedikerad kartong då till tillbehöret. De låg ju löst i botten på chassikartongen. Och vissa delar låg även ovanpå chassit som wifi-antenn. Wifi-antenn i påsen från moderkortskartongen. Precis. Det är trevligt. Och det var ju ingenting som behövdes i Shark Gaming för de har inte ens wifi på sitt moderkort. Nej, just det. Det kommer gå in när det går igenom komponenterna. En utklippt kartongbit. Kan det vara Windows-licensen?
Nej, det här är från retailkartongen av processorn. Jaha. Så att det här är då batchnummer och serienummer och så vidare för processorn. Okej. Okay. Nu finns ju det laser 1 satt på själva processorn som sådan, men det är ganska bra att kunna ha det på just det här viset. Mm. Säg att det skulle vara, jag menar, en batch processor som har blivit fel. Just det, så kan man kolla upp det snabbt. Liksom bara precis, om du felanmäler att du får ett CPU-fel, så ja, men, vad står det för batchnummer, vad har du för serienummer? Mm. Så det är, ja, men, bra att ha. Liten detalj, men kul. Ja. Pingvinstång, standard för Inet, strömkabel, bra att ha. Monteringsdetaljer till kylaren. Om man någon gång skulle byta moderkort eller socker och så vidare. Och det, det är sånt här man gärna vill ha med, ja, känner jag rent spontant. Verkligen. Någonting som saknades i short gaming. Ja. Konstigt nog. Sen har vi en till påse här också. Känns som moderkorts antistatpåsen, va? Ja, precis. ESD-påsen som är för moderkortet då, som får agera tillbehörspåse. Ja, det blir en tillbehörspåse kan man säga. Och det är väl fine, I guess. Ja, absolut. Då har vi... Alla små compliance-grejer, klistermärket till CPUn, QR-kod till AIO-kylaren, safety and compliance för AIO-kylaren. All dokumentation från komponenterna egentligen. Nättagget tror jag. Quick start guide till moderkortet tror jag. Kanske grafikkortet var det. Ja. Gud, jag inser hur mycket jag avskyr de här, men det är bra att de följer med i alla fall. Ja, nej, men verkligen. Här är till moderkortet. Ja. En liten avskalad quick start guide. Alltså Asus-grejer. Stickers. Asus Tough Stickers. Ja, precis. Det är också en sån här väldigt viktig grej, speciellt om man heter Kalle. Ja, allt ska dekaltrimmas. Här som jag pratar, moderkortsmanualen. Mm. Det tycker jag är trevligt att det medföljer. Ja. Ska vi kolla vad för mer gott i påsen här. Då. Här har vi SATA-kablar. Vi har buntband. Just det, men det brukar medfölja PC-en. Precis. Här har vi nog... Det är till moderkortet. Det är till moderkortet, ja, precis. Här är M2-skruvar till moderkortet om man vill expandera den biten. Här är ännu mer sådana... Det är massa skruvar till chassit och lite AIO-kylar-grejer här, tror jag. Ja, jag tror bickorna är till AIO-kylar. Precis. Ja, men det här känns ju faktiskt väldigt fullkittat, skulle jag säga. Mm. Det är ungefär det man kan förvänta sig ska medfölja. Jag tror att det kan vara så att det här nätverket inte är modulärt heller, så då sitter ju alla kablarna på det. Men det får vi granska lite närmare sen, annars hade de kablarna legat löst där också. Ja, men det här kändes bra, tyckte jag. Bortsett från avsaknaden av en faktisk kartong till grejerna, så tycker jag nog ändå att det mesta medföljde. Ja, det hade varit fint med någon form av, nu vet jag inte om det står på den här kanske, lappen, om... Nej, det här är hur man tar ut skummet enbart. Alltså ingen quick start guide liksom för själva systemet att vad du ska koppla in för någonting exempelvis. Så det är återigen det här med grafikkortet, att koppla in skärmkabeln till grafikkortet, inte till moderkortet. Mm. Ska vi se, i det här fallet har vi både HDMI och DisplayPort på moderkortet. Så där kan man ju göra fel i båda ändarna liksom, utan några större problem. Och det är ju, visst, det kanske finns instruktioner i manualerna för de enskilda komponenterna som medföljer här. Ja. Men... En liten papperslapp utskrivet med... Jag tänker så, för det, tittar man på vissa andra PC-byggare som jag har sett internationellt så finns det ganska många som sätter exempelvis ett klisterlapp över utgången på moderkortet och säger koppla in den till grafikkortet. Ja. För att det händer så pass ofta. Ja, men intressant. Då har vi bara komplett kvar. Ska vi kika vad de har? Då har vi bara våra västliga grannar i komplett kvar att kika på. Då. Ja, precis. Komplett, som vi sa med Inet, de hade ju en väldigt stor varningslapp på själva sidan. De hade en kompletterande lapp om det här skummet. Och Komplett har kört på en klisterlapp på framsidan av chassit. Vilket också är ganska svårt att missa eftersom det sitter på framsidan av chassit. Mm. Och en nice liten touch där är att det finns en QR-kod där som man kan scanna. Och då kommer man till en YouTube-video som Komplett själva har gjort. Hur man då plockar bort det här skummet på enklast möjliga sätt. Ja. Det är bra. Ja, då, det lämnar liksom ingenting åt fantasin utan det är så man gör. Ja, det känns det, bra. Ja. Och de har även en kartong. Och på kartongen finns det en speclista över vad som sitter i datorn. Det är också datorns serienummer och ja, egentligen en packsedel ser det ut som. Ja, men det är väl ändå bra. Liksom, ja. Då har man det front and center. Vad ska vi säga? Här finns det grejer. Stuff. Det är accessoryboxen till chassit. Ja. Rakt upp och ner. Skruvar och såna grejer. Ja, men det är perfekt. Ja. Verkligen manual och så vidare till chassit. Det är sånt man, det ser ungefär ut som en låda som jag brukar spara när jag har byggt en ny dator. Man sparar allting i en kartong. Det är monteringsdetaljer till kylaren. Mm. Trevligt. Så man vill byta sockel eller så. Det här
den här datorn har ju ett modulärt nätaggregat, så då medföljer alla kablarna som resterar också bra. Wi-Fi-antenn. Strömkabel. Och väldigt många olika lappar med manualer till wifi-kort, quickstart-manual till moderkortet, grafikkortet, certificate of reliability eftersom det är ett tuff moderkort. Just det. Jag tror det var ett sånt i nätburken också. Lite skruvar till nätaget tror jag. Ja, ja. Nätagsskruvar. Och så manualen då till moderkortet också. Och en CD-skiva. Det kan bli lite svårt att använda, men det är schysst att den medföljer på sitt sätt. Liksom. Jag trodde inte de skickade med sådana längre. Men... Nej, det verkar som att de gjorde det med just det här tuffmonikortet faktiskt. Spännande. SATA-kablage. SATA-kablar, en med dubbla raka och en med en 90-graders vinkel. Det är ju standard de skickar med. Exakt, och det viktigaste då, klisterlappar till Kalle som man kan sätta på någonting. Det ger lite lämpligt. Extra krydda i vardagen så att säga. Ja, verkligen. Nej, men det här var väl positivt ur en tillbehörsaspekt. Det känns som att allting man ville ha medföljde här. Det är ingenting som direkt, inte vad jag kan se just nu i alla fall, som saknas. Nej. Så det vi kan återigen säga, det finns ingen direkt quick start guide i det här utförandet. Vi får kolla om det är någonting annat som skickas ut digitalt till kunden. Mm. Ska vi gräva lite i senare. Mm. Men vid upppackning, om du exempelvis ger den här till ditt barn eller någonting, eller så står det inte att koppla in skärmkabeln till grafikkortet, utan allting är exponerat. Det finns både DisplayPort och HDMI på moderkortet. Lätt hänt att det missas kanske. Ja, jag tänker som låda så tyckte jag att den här kändes... Det verkar ju vara en specialbyggd kartong för att skicka sådana här saker. Exakt, ja. Så det kändes ju ganska påkostat. Och just att du får alla grejerna som ligger i de individuella produktkartongerna vid byggnation. Då. Ja. Ska jag säga så att för mig står väl lite... Vilken som har varit mest tillfredsställande av de här olika är väl Inet eller Komplett. Ja. Inet gillar jag att du får den här lilla etiketten från CPU-kartongen. Ja, just det. Det var en intressant touch faktiskt. Ja, godis är alltid trevligt, men det är väl utanför den här bedömningen lite grann. Någonstans så lättmutad ska vi inte vara. Nej. Och Shark Gaming kommer väl egentligen sop sist i den här... Det gör han verkligen. Det kändes extremt... För att ha den här stora kartongen så måste jag säga att det var väldigt lite i den. Mm. Och det var Norton som exponerades först till användaren. Det är så här, fy fan vad vidrigt. Ja, det känns inte super kan jag säga. Och det är väl default. Jag hoppas att man kan kanske typ inte välja att ha det om du beställer datorn. Ja, kanske inte. De har säkert fått sin kosing för det där också. Så. Ja, men precis. Ja. Men på det stora hela skulle jag nog säga Inet eller Komplett. Jag lutar väl kanske lite mer åt Komplett i och med att jag gillar den här kartongen. Allting kommer i. Det kändes ordnat och liksom... Ja. Svårt att missa. Svårt att missa, precis. Ja. Ja, men kul ändå att det skilde en del mellan dem, så att säga. Nästa del så ska vi öppna upp datorerna och titta lite på komponenterna. Vi ska titta på hur de är byggda, kabeldragning och så vidare. Kanske lite hur intressant att kolla tankegångarna bakom hur man har matchat komponenter. Ja. Är det någon som har minmaxat? Är det någon som har gått lite mer balanserad väg? Mm. För det är ändå en del som skiljer mellan de här datorerna. Det är det. Så häng med så fortsätter vi med det nästa gång.